Sorry. Don't fall. Bra jobbat. Grymt bra jobbat. Det var så fantastiskt att komma i mål idag. Det kändes som en enorm seger att vinna över smärtan, att vinna över den här känslan av att jag kommer inte fixa det här, att ha liksom tagit mig igenom den, och nu stod jag där och fixade det. Här är Porschen. My one, my own, my everything. Den första protesen jag fick kallade jag för skräcködlan, som var ett ben från typ 30-talet. Så att när jag fick min nya protes från Stockholm så kände jag ju att det här är min Porsche. Det ska ni se. Porschen kommer aldrig någonsin att bli en del utav mig. Jag tycker att jag är snyggare utan protesen än med protesen. Jag känner ju mer mig som Madde utan den än med den. När vi går och jag blir svettig så åker benet omkring in i hylsan. Så då kommer jag ju bara tappa benet hela tiden och att det glider ur. Och då blir det att jag får köra kryckorna, eller kryckstilen, mycket mer. Och den är jag dock väldigt bekväm i och jag trivs väldigt bra i kryckorna. Men just den här känslan att kunna vara behjälplig för andra är ju lättare när jag har händerna. Men där tänker jag att jag får ju hitta andra sätt att kunna vara behjälplig på för att kunna finnas till hands i gruppen och så. Så att det inte ska kännas som att jag är något undantag på det sättet. Ett fel som jag gör, att jag inte berättar om hur ont jag har. För att det är svårt för människor att ta hänsyn till det då. Hur går det? Där går jag och ropar att vi ska skynda oss. Jag fattar inte att det är svårt för dig, förlåt. Ja, men det är lugnt. Vi lugnar ner oss givetvis efter din fart. Jag har accepterat att jag är där jag är. Sen att jag kan vara frustrerad över att vissa saker går mer långsamt. Men att i hjärteroten och i hjärnan alltid känna att jag vet varför jag valde att amputera mitt ben, och det är det bästa jag har gjort. Det började med att jag vaknade en morgon och hade väldigt, väldigt ont i mitt ben och kunde knappt stå på benet. Och jag insåg ganska fort att jag måste ta mig till sjukhus, och där gjorde de en sån här vanlig skelettröntgen på mig där det visade sig som ett stort svart hål under knät. Och det var liksom igångsättningen på hela processen. Ungefär en vecka efter så fick jag mitt besked. De hade ju sagt till mig att det kan vara en infektion eller så är det en godartad tumör. Och jag var ju 14 år och fattade inte att tumör är samma sak som cancer. Så jag tänkte väl att ja. Och när jag satt där i rummet så sa han till mig att Madde, vi har hittat spår av tumörceller. Jaha, men vad bra, säger jag. Då är det i alla fall godartad. Nej, vem har sagt det, säger han. Och det var mitt cancerbesked. För att det var precis som att hela världen ramlade ner på mig. Och allting blev helt tomt. Bra jobbat, Leif. Tack. I och med att cancern satt i benet så var det väldigt modernt på den tiden att spara så mycket av kroppen som möjligt. Och då var det att de tog bort 12 cm av benpipan och så satte de in metall istället. Den här inopererade protesen hade jag i 6 år. Och det vart frid och fröjd. Jag började träna, gymmade jättemycket. Jag skulle åka till Brasilien med en släkting, och när vi är där nere en dag hux flux så blir jag sjuk igen. Bra, perfekt. Jag fick flyga hem med SOS Alarm och flög direkt till min läkare på Karolinska. Och morgonen efter så går min läkare in i benet och inser att vi måste rensa ut och allt det här och göra odlingar. Och jag tror någonstans att jag kom till ett skede i mitt liv när jag var tvungen att ifrågasätta mig själv. Kom igen! Och sen sista. Jag skaffade mig en bok och så satt jag och liksom förde fördelar och nackdelar med att ha benet kvar. Och när jag sa det till min läkare och frågade honom att hur blir det om jag bestämmer mig för att vi tar bort benet istället, så sa han bara att Madde, om det är det du vill så lovar jag att hjälpa dig. Så 16 juni 2005 tog de mitt ben och jag har inte ångrat det en enda dag. Från den dagen så blev jag hel igen, fast att jag blev ett halvt ben mindre.